their lord, and thus bore Vesta to Mulan, to Harlan Eck, and death but three their hours. So that woman, till born, reaches not, but has put them to them in Duke. 2048 6 2048 6. Lord Dinabardo, listen to God, hardened us. Can the Vara Dinega chance speak? Låt oss välja. Min röst som förtäljer framtiden, eller dina plågade ögon. Nå, vad väljer du? Du kan välja. Ditt liv, din framtid. Klok som du är, så kanske du redan upptäckte. Ja, radiodramat för 75 år sedan var en sanning. De är här. Och de övervakar och ser allt. Lita ej på mig. Lita ej på hoten. De är redan kontrollerade av dem. Så har det varit 75 år. Endast vår bästa liv.